Tjena legender! Idag ska jag och Emma reagera på en mamma som är världssämst. Hon är beroende av att livestreama på YouTube och hon gör allting för att få visningar. So I hope you'll follow me, truthfully Trisha, at YouTube. My family thinks I'm out of control with my livestreams, but I don't think so. Får jag bara pausa direkt va? Det är typ sånt. På vilket sätt tycker du att jag är out of my control på livestreams? Jag vet inte, men det känns... Det enda som är som jag är att det är du livestreamar. Ja, precis. You're not gonna get me to flip. 40% of your paycheck goes to your ex-wife. That's why everyone gets to see this. Åh, oh, jag gör IRL-grejer. Alltså, jag är så glad att du inte går in i mitt rum och börjar bråka God. Grejer. Oh, shit, vad jobbigt. Alltså, hon visar alltså allting som händer i sin vardag. Det... Memorial Day of 2017, I was livestreaming. And I had a breakdown. John was visiting his family in Atlanta, so I live streamed for over 8 hours. Alltså, det är ingenting. Förlåt, men jag är bort på det här. Alltså, förlåt, men det var lite roligt. Alltså, mitt längsta, jag har livestreamat straight i 34 timmar. Oj. Och hon bara, jag har livestreamat i 8 timmar. Och det är så här porträtterat lite som att, vad sjukt. Eller förstår du? Som att du var sjukt. There was a moment where I smeared fake blood on me. It reminded me of the part of me that died when I was raped as a young girl. Okay, ja, det var inte riktigt så. Told them I saw trolls, they thought I was seeing trolls of a different kind, like the movie Trolls. I was admitted in the hospital for 6 days. You say they misunderstood your use of the word trolls. Nej! Men alltså, no offense, men vadå? Nej, man kan inte bli misstolkad så mycket av ordet troll att de tror att... Att man är sjuk. Att man hamnar på sjukhus. Det måste ju vara mer, mycket mer till. That's a really crummy doctor. Because in 6 days they didn't figure out you were talking about internet trolls. Precis. Fast det är ju bullshit. Alltså, det måste ju vara bullshit. Ja, jag menar det. Alltså, total, jag tror ju inte på det. Vad är det hon säger? Det är så dåliga doktorer. Nej, men det kan inte stämma. Little did I know, two of my haters conspired against me and I'm anaphylactic allergic to black. No offense, men ni finns mycket sjuka människor på internet. Nummer ett är liksom att vara säker. Det är därför jag aldrig egentligen skulle streama om jag var under en viss ålder. Så du menar typ att det är en del av jobbet? Någonting man får ta? Nej, jag menar inte att det borde vara så självklart. Jag tycker inte att det är okej. Det är absolut ingen excuse. Men jag tycker att när man har ett sånt jobb så måste man vara väldigt försiktig. För man är på internet. Man måste liksom veta vad det är man ger sig in i. Det är så här, man åker ner i en jäkla, jobbar i en gruva, då har man på sig skyddshjälm. Ah, okay, när man streamar på internet. Ja, men då... Så kan vem som helst komma in och alla är inte jättetrevliga. Nej, men precis. Då måste man liksom skydda sig på andra sätt. Fair point, fair point. She says one of these people stalked her that the hater actually hit her with her car. So I ran after her. She was backing away. So she hit you with her car. She hit me with my car. I've had to see the clip. We actually have the clip. Okay. Oh my god. Move! I didn't... Kastade hon sig just på bilen eller blev hon faktiskt påkörd? Eller snubblade hon? Jag tycker att det är en blandning av både och. Hon vill ju åka på bilen. Men okej, förlåt. Men om man blir stakad, då har det blivit fly förbannad alltså. Vad tycker ni? Tycker ni att hon kastade sig på bilen ish? Eller... Tycker ni, tror ni att liksom hon blev påkörd? She chased her across the parking lot, got in front of her car and dove on the hood. No. Bra, Philly! No. Help me out here. Vad hade du gjort i den sekunden när han sitter där? Det var... Älskling, det var en stalker. Hon körde på dig. Vad hade du sagt? Du hade sagt... Jeff! Jag vill se, sitter där med popcorn. Han vill ha pengarna. None of it needs to be on YouTube. None of it. You gave us a video of you having a severe, you have a severe allergy to pepper, like peanut allergy, which kills children, of course. I know the curve of the mucous membranes mm-hmm. and the airways closing down when there's a... I have a video of someone that actually has an anaphylactic shock reaction. Wow. This is a mild to moderate episode. Let's take a look. Ja, man kan som inte andas. Så hon har ätit... Det är typ som pepparspray-ish. Ja, men typ. Alltså, det blir typ om de äter peppar så blir det som att de har fått pepparspray på sig, ja. Dagens legend är Weirdo och Elise. Och det brinner verkligen för mitt hjärta innan att vår legendfamilj bara utökas över Sveriges gränser. Så vill även du bli dagens legend, prenumerera. Oh, gud, vad hemskt! You hear the wheezing because the... You need to do it. Ow, ow, ow! Jag hatar det. Listen. Oj. Oj, vilken skillnad. That's a
mild to moderate anaphylaxis. Det där var milt alltså. Let's take a look at your anaphylaxis that you called an ambulance over. Let's make that clear. They didn't travel miles to... Now, you're talking and adjusting the camera and... Men alltså, förlåt. Åh, jag blir så irriterad. Men sen också blir det väldigt hemskt att hon utnyttjar, eller hon ringer ambulans, alltså förstår du, att hon waste the resources på bullshit. Tongue is like swelling up now. You're chatting them up, telling them what's going on here. It's swelling really. That's a... The first time that it happened to me, this is how I know it was. Alltså, hon tycker så synd om sig själv. Hon blir ju exposad här av Dr. Phil, vilket jävla geni han är. Varför ownar man inte upp till det här? Men tror hon på det själv liksom? Ja, men precis. Säg det content eller whatever. Jag vet inte. Jag kanske överdrev då, eller whatever. Alltså, jag kanske kändes lite värre än vad det var eller någonting. You're subject to anaphylaxis and you stored your EpiPen? I can't swallow. Yes. As a matter of fact, when you're in a situation when you have to move pretty quickly. Man sätter inte en sin liksom livsräddare i ett lager. Didn't think today I'm going to eat a pizza with extra black pepper on it. You don't think of certain things. When you're subject to your air being cut off. Yes, sir. You don't store. You don't breathe. You've had a reaction worse than what we just saw. In 2015. And you stored your EpiPen. Not on purpose. Så det här låter inte trovärdigt. Varför skulle man inte ha det i huset i alla fall? Men hon sa ju själv att hon har varit med om någonting som var värre än det där. Och då är man ju ännu mer försiktig. And I'm very careful with the things that I eat. I always ask, is there black pepper in it? And I protect myself. Except a pizza that somebody you don't know sent you and you just bara ate that. Nej, men alltså, hur ens kom den pizzan till hennes? Hur hittade de ens vart hon bodde? Alltså, hur... Men det är ju inte lika lätt som i Sverige att hitta adresser i USA. Så nej, det är men också att vi pratar i USA är det jättesvårt. Sometimes you don't always think and to demonize a reaction like that. You can't make that up. It happens. Jo, det kan man uppenbarligen göra för att det är det. Alltså, det är bara att jämföra med videorna. It's not worth 5 cents on YouTube to have a reaction. It's like, hey, I just ate this pizza. If something happens to me. Sen är det att hon får ju högre tittarantal. Det är det. Ja, alltså, det alltid det händer som någonting drog. Sjukt så vill man ju se det. Alltså, det blir ju som en överdriven reality-serie. Ja, men det blir ju som en drog för henne. För att hon blir så här, uppmärksamhet. Man vill ha mer och mer och mer och mer tittare. Så gör de mer och mer dumma saker. Så hittills, så hon filmar sina bråk med sin man. Hon smiter in sig själv i fake blood och hon fejkar anfall typ. You don't make money off of YouTube. No, but there are different kinds of currencies. Another kind of a currency is attention getting. Is it possible that was attention getting behavior? No, sir. No. Alltså, jag måste snacka säga. Om fucking in denial. Alltså får jag bara säga, Dr. Phil, bro, du är kung. Alltså han bara analyserar och bara spot on hela tiden. Och kolla hennes ansiktsuttryck. Förlåt, men man behöver inte vara Dr. Phil för att se att hon bara söker uppmärksamhet. Ge Phil en Dr. Like här, eller uppsäga. Trisha is a narcissistic, selfish, delusional, attention-seeking bully. Trisha's hated by almost everybody on YouTube. Trisha once claimed that the husband of one of her trolls was running a pill mill out of Florida. Oh my God. Over the last few months, I have witnessed nasty arguments with her family. And why are you gonna drop Stop! She's a horrible mom. Her daughter begged her to get off YouTube, screamed at her, told her that she didn't care about any of these people. Trisha told her followers that Sean threw her into a door. She called the police and told them that... Du har kameran ifrån henne. Ja, alltså man kan nog bli beroende av det mesta. Alltså kan du tänka dig om någon hade bara så här, hennes barn ber henne att sluta liksom filma mig på internet så sitter hon kvar där... Och streamar. She called the police and told them that his PTSD was triggered. She livestreamed everything from a restaurant. Och ringde alltså polisen på sin egen man. Alltså hon använde ju folk med psykisk ohälsa till sin fördel. Ja, jag tål inte sånt. How did you wind up being on her channel or following her or watching her videos? Because there was another YouTuber that was talking about her bullying and so I was curious to know what she was saying. Okej, så hon kom dit som en hater från första början då. Förlåt, men alltså jag kan ju bara säga redan nu att jag tycker inte om den där människan gillar jag inte heller. Alltså jag gillar ju ingen utav de där två. Om du inte gillar en YouTuber så kolla inte då. Så ja, det är ju sant. Immediately I heard her saying really horrible things about a person who's overweight, who happens to have a lot of subscribers, and she couldn't stand that. Have you talked to her on her channel? Yeah. Who are you? What's your screen name you hide behind? Ja, lika lite som jag tål människor som snackar skit om folk på internet, så tål jag inte människor som sitter och bara... Det är typ någon så här form av självplågeri eller någonting när de sitter och bara...
kollar på någon människa som de stör sig på eller irriterar sig på och inte gillar. Och vad är poängen med det? Ja, det är ju det. De typ... Oh, you're that person. Oh, jeez. So she's not really telling the truth. Ja, det är ju en sån här människa som har suttit i hennes stream. För de vet ju uppenbarligen jättenoga vem det är. Skaffa ett jävla fucking liv. Varför är det en stream du inte gillar? Däremot så... Hon borde inte streama från första början så hade vi inte haft det här problemet. We not have civil conversation? Very, yes. I and did you not go on a live stream with a couple other people and bash and bully the hell out of her? I did not. You That's did what not? I did not. That's what okay, I want to so say. Okay, so if I had known that you were the one that was going to be here, we would have provided that video. Okay. You're a hater and I don't you have like bashed her. On her. Yeah. And you have... Do not even know me. You don't know anything about me other than my live stream. You're just one of those people in the peanut gallery. I don't like everything that happens with me and Trisha, and I hate that everything that she puts on here. Dude, but you, you too. You but you hid watch. Behind everything and flipped, and then went on a live stream with two other people and bullied her right back. No. It was horrible. It backfired on you. No, it didn't. You did them back to back. Eftersom mannen reagerar så starkt på henne och han inte direkt kopplad till livestreamen, så tror jag lätt att den här kvinnan inte är så ärlig eller så fin som hon påstår. Jag förstår vad du menar, att ofta att de leker fina i kanten och jag vet allting bäst och sen så är de inte bättre själva. Ja. The actions that you're doing is hurting your family. It's hurting your husband, it's hurting your daughter, it's hurting you. The things that you're doing, Trisha, you know are not okay. I know you are not proud of your actions. I know you're not. There are some things that you do that are pretty cute on there and they're funny, and I'm not saying that you can't have a channel. I'm not saying you don't have the right to film your life. What I'm saying is you can't call people pedophiles. You can't tell people that they sell their body parts for Percocet. You can't, excuse me, I'm talking. Oh, det här är ju liksom ens vardag. Jag bara sitter här bara. Alltså, jag är så jävla glad att jag inte har deras liv. Den åldern och någon jäkla high school bråk typ, så känns det. Claims that Trisha harassed him and ruined his life by calling him a rapist and a pedophile. So he says you did call him a rapist and a pedophile. He claims she also made fun of him being blind and autistic. Yes. Nej, snälla ta hennes mobil. Alltså jag I first saw Trisha whenever she posted a video in the shower. Trisha claims that she didn't know she was being recorded. She has even made fun of me because I'm legally blind and autistic while live streaming. Trisha has texted me sexual messages and denies it to this day. Det är helt sjukt om det han säger det stämmer. You saw the guy, you know dang very well that's not the kind of guy I would ever have any email. Yeah, hell no, Dr. Phil. Varför då? För att han är autistisk eller för att han är blind? So that's not the kind of guy you would send sexual provocative messages to? Hell no, Dr. Phil. What kind of guy do you send them to? Someone handsome like you, but not like him. Come on now. What? I have taste. Hon raggar precis på Dr. Philly Boy. Framför hennes man också. Kolla på hans blick. Han bara, händer det där just? I went to school 15 years for this. Why I'm do you friends? Need because I'm friends just with these turn people her now. Off. You're not friends just in real life. Yeah, you're not you're friends just in turn real her life. Off. Turn the channel. Turn the channel. And there have been times. Vad vill hon? Här håller jag med. Varför stänger du inte bara av? Alltså det är klart att man kan störa sig ett tag, men om du då säger att hon har gått igenom månader med hennes grejer, alltså du vet så, hur orkar du? Det är ju en sak att sitta liksom en stund och bara säga, men vad i hela friden gör människan typ? Eller det är destruktivt att leva så överhuvudtaget. Ja, de lär ju inte bli lyckligare. Man blir inte lyckligare av det. Man blir lyckligare av att kolla på saker som får honom att må bra. Decided to walk off and she collapsed on the runway. I watched the whole thing. Förlåt, men alltså... Men det där är också PR-stunt ju, eller? Jag vet inte, men hur man än ser det. Jag ser det lite så här, som man bäddar får man ligga. Det menar jag inte så. jag säger bara liksom... Alltså...